Hej Lisa. Idag hade jag tänkt att göra en testvideo med min lillasyster Melina. Det vi ska testa är hjärtan. Som då ser ut så här. Och det är vanilj och jordgubb. Smak. Ja, vanilj och jordgubb. Jag kan ta ut den ur förpackningen. Eller, alltså förpackningen ser ut såhär med jordgubbar. Såhär, ja, jättefint. Så, och sen när man har liksom tagit ut det här. I min är det blivit ett litet hål eller någonting här. Men alltså den är jätteröd här. Mm. Alltså titta, alltså, i förpackningen. Alltså när jag tog bort det här, alltså det är jätterött. Ni kanske tycker att det ser ut som orange. Eller det så kanske liksom, ser inte lika rött ut. Men det här är jätterött. Alltså jag menar det. Det är såhär vinrött. Ja. Jag åt det. Men alltså. Ja. Då börjar vi alltså med att äta. Okej. Okay. Jag är jätterött. 1, 2, 3. Vad hård. Ja. Vad är det här? Alltså, men det är sylt i. Alltså kolla. Jag tittar så mycket här bara hålet. Titta, det är sylt här. Hur mjukt den är här. Min. Det är sylt. Ärligt talat, det är sylt i den här jordgubbssylt. Alltså, Den smakar lite vaniljaktigt, typ så här. Och den har en konstig konsistens liksom. Jag trodde att det skulle vara mjukt. Men det var jättehår. Men inte såhär jättehår, men hård. Åh, jordgubbssylten var inte heller så god. Jag tyckte det, så jag sitter här hellre och slickar upp jordgubbssylten. Ego, det var inte god bara sådär. Jag tycker att jag ger den här typ en femma kanske. Fem av fem. Alltså du älskar den. Den var jättegod, du älskar den. Fem. Jag tar 3, 3,5. Jag tar. Måste vi om den? Ja, där ramlade vår telefon. Eller din telefon. Ja. Hon bara, måste vi om den? Det kan vi ju inte, vi har redan ätit. Alltså, jag ger den här. Jag ger den här 3,5. Alltså, titta, det kommer typ vit. Alltså, ew. Och min gör inte det. Det här är inget samarbete. Men alltså. Det här är så här från ICA Maxi. Det var. Alltså det var väldigt. Det var väldigt här. Det var. Alltså den hade en konstig konsistens. Alltså om man jämför för de alla andra, så var den här konstigaste konsistensen. I alla videos, tror jag. Alltså. Sen så här. Knäcker man liksom bara lite. Så glas. Alltså. Det är verkligen svårt att förklara den här. Det är typ så här, vänta lite. Nu vet jag. Jordgubb. Men typ så här, socker, alltså för mycket socker som man har i så här socker som man tar ut från en så här flaska. För mycket socker. Ja. Oh. Och det var allt för den här videon. Mm. Hoppas ni gillar den. Och om ni gillar den så kan ni gärna likea videon. Prenumerera gärna om du är ny här. Kommentera videoförslag och
sånt. Så hörs vi i nästa video som då kanske kommer, kanske det kommer bli en Halloween-video då jag filmar när jag går ut på Halloween. Eller vi två går ut på Halloween. Ja, och några kompisar. Alltså det kommer bli jätteroligt. Dock kommer jag kanske inte filma människorna som vi plingar på. För de kanske inte vill vara med på film. Så ser jag bus eller godis eller någonting i alla fall. Eller så kan du... Ska jag filma när jag sminkar också. Och sen så kan du liksom bara filma vissa men inte direkt alla. Nej. Ja. Så då hörs vi nästa. Hejdå! Ha det bäst!